Hallå allihopa, det är Stefan här. Välkomna till en liten, ja, kallar för en julvlogg. Men jag har varit och köpt mina drömfälgar, eller dröm, ska jag inte överdriva. Men fälgarna som jag vill ha haft till den här bilen egentligen, det är ju 21-tummarna, original. De här gråa turbine, eller vad de heter. Ja. De ser ut så här i alla fall. Så jag har precis varit och köpt par, eller inte ett par, det är två par, det är fyra stycken i Stockholm. Så jag tänkte, ja, ni får väl följa med här när jag ska hem och fixa ordning där och tvätta lite julhus kanske och ja. Så har ni någonting att titta på. Sitter i Teslan här, går på autopiloten, så det är perfekt, jag bara sitter och har det bra. Så, ja. Nej, men vi ses när vi är hemma där, så ska vi lasta ur de här godingarna. Det är dags att svänga av snart. Det är Nyköping. Vi ser här om autopiloten svänger av. Jag väljer att jag ska blinka av här. Vi ser om han svänger av här på avfarten. Åh, jävlar. Ja, han gjorde det. Tack så mycket. Då är vi hemma då, grabben. Gud, vad härligt. Där. Nu ska vi se här. Ja, blir schysst. Jaha, det är bara hinka ur. Däck, ja, jättefina. Det är några småmärken så här och var, men i övrigt i ny skick nästan. Ja, gubben. Åh, fy fan. Tillbaka på gamla SUV-tiden känns det nästan. Alltså, de är ju för fan i ny skick. Har de ens varit monterade? Det sitter ju plast kvar på, eller ett papper på insidan till och med. Ja, jättefina fälgar faktiskt. Vem? Blå tröja. Ja, han heter Dag Bergentoft. Han är oppositionsråd, eller vad heter det? Vad sa du? Nej, men han står, går och delar ut reklam för sitt parti. Kolla vad snygga de där fälgarna är. Riktigt snygga. Det här kommer att bli schysst. Jag tror på det. Ser de ut som gråa? Ja, fast de är inte det. Ja, de är mörkgråa. Den där, jag hörde den av julljud på jul. Ja. På däcken. Jag hade förstått sådär. Får jag göra det igen? Ja. Vadå för någon? Nej. Varför? Du får lyssna på nästa här. Den Menar du det här? Ja. Så. Det var så mjukt. Ja, det är mjukt. Det är luft i det. Där tänkte vi skulle kolla mönsterdjupet på dem. Han sa att det var 7 mm kvar, men så fälgarna ser ju oanvända ut. Kolla vad vi har för
mönsterdjup på dem. Ja, 7. Sex. Sju. Borde det här vara sex också? Sex. Ja, det stämmer. Två som är sex och två som är sju. Jag vet inte, hur mycket är det original? Eller sen ett däck är nytt. Är det inte 8-9 mm? Eller tänker jag fel? Men så verkligen fina ut. Ja, som sagt. Det är lite spindelnät här. Original ska det vara. Tesla-märke. Och sen har vi även artikelnummer på fälgen där. Lite roligt att de har till och med lacka vikterna. Märkligt. Ja. Det ser jävligt fin ut faktiskt. Om man får svära. Så. Jag tror jag har satt på bilen. Nej, det här för jag ska åka och jobba för fan om en kvart alltså. Det får vi ta imorgon. Sätta på, det blir smekning i julhus. Jag undrar om jag ska vara fint väder imorgon. Jag tänkte jag ska jobba natt imorgon. Man ska rulla ut lyften och lyfta hela skiten. Skapligt. Ja, men då kanske man skulle... Eller i och för sig, jag kan ju hissa ändå. Det blir ju... Ja. Kan du ta på domkraft, slag? Va? Kan du ta på domkraft? Ja, men jag kan ju bara lyfta ett hjul åt gången. Ja, spela det för oss. Jaha, ja. Ja, nej, men så var det lite nya fina fälgar. Det var faktiskt någon fälg som det var en skada på där. Det var det enda jag hittade. Någon som har varit emot med någonting där förmodligen. Men det är ju med TPMS och alltihopa så det var ju riktig bargain. Jag fick ge 15 000 för alla fyra. De brukar ju ligga runt 20 de här. Så jag vet inte. Jag frågar inte efter någon kvitto men... Ja, så är det. Jag drar i alla fall att jobba nu. Jag ska jobba eftermiddag. Så vi får dona med här imorgon. Eller det blir här nästa scen för er. Ha det bra. Sådär, nu är det morgon. Och ja, jag ska byta. Jag kom hem från jobbet igår kväll. Vänta lite gubben. Kom hem från jobbet igår kväll och jag kunde fan inte hålla mig. Så jag bytte på andra sidan. Så det är redan klart. Men nu ska vi byta på högersidan här också. Jag tänkte jag håller på att förbereda lite och ta fram högtryckstvätt, domkraft och ja, alltihopa. Så sätter vi igång alldeles strax. Jag tror jag har förberett allting nu. Nu har vi domkraft och högtrycken står redo här. Jo, vi ska lyfta bilen och då måste man ha lyftpuckar. Jag köpte faktiskt en sats här så jag har sån här som man kan. Men jag behöver bara ha en här nu. Och de här då sätter man fast här. Nu får vi se. Solen håller på att bråka med ljuskvaliteten. Men här sitter det. Tre hål. Och i det där mittenhålet där sätter man upp den här. Pucken där är som en gummigrej där som gör att den sitter kvar. Trycker upp den lite sådär bara så han fastnar. Så. Och sen drar man under domkraften och lyfter in där. Och just det, och innan vi lyfter så måste vi gå in och sätta på jack mode. Det här inne, gå in på inställningen här.
Nu ska vi se. Service. Och sen har jag jack mode där. Men för att få igång den måste man trycka på bromsen först. Eller starta bilen. Nu börjar den lysa upp där. Så. Nu kommer den inte hålla på att justera dämparna här. Bara för man hissar bilen. Ja, jag vet inte anledningen till att jag visar allt det här. Det råder ju sån tabu. Elbil. Man kan ju inte göra någonting. Vad ska man göra på den? Ja, det finns ju. Man kan göra allt på en sån här. Förutom att serva den. Lägga pengar på oljor och sånt. Annars så har man ju. Man har hjul, man har bromsar, man har länkar, man har stötdämpare. Ja. Allt som en fossildriven bil har. Ja, nu plockar vi bort de här plastkopparna. De sitter förvånansvärt lätt. Alltså man kan ta dem med fingrarna. Men ändå så sitter de kvar. De lossnar inte heller. Så jag vet inte vad det är för magi de har pysslat med här. Ja, jag tänkte göra en liten tvätt av hjulhuset här bara så. Kommer gå loss lite med högtryckstvätten. Eller kör lite Mackage 5 tänkte jag säga. Men Mackans garage, vikingtvätt. Ja, solen var väldigt svår. Men jag kommer blåsa av det värsta med högtryckstvätten. Så går vi på här sen med lite vikingtvätt. Nu är det inte jättesmutsigt här inne. Det är ju mycket damm bara. Ta lite på bromsoken. Jag tänkte att jag skulle göra en video och gå igenom alla bromsarna. Det står också i bruksanvisningen att man ska göra det en gång om året. Demontera alltihop och ta isär och smörja upp det, för att de här bromsarna används ju inte så jätteofta. Det är ju i stort sett bara när du trycker lite hårdare på pedalen, och det gör man ju väldigt sällan på sådana här bilar, för de autobromsar genom att bara släppa upp gasen. Men vi penslar på lite. Där spolar vi av. Glömde putsa här lite bara. Men det gick inte att få mycket finna. Ja, jag har skitjobb i morgonsol här. Men det här får ju duga. Det tycker jag. Kanske jag behöver gå loss med lite kalla fett nu. Jag sitter med asfalt eller kära får man inte säga. Det heter ju... Vad heter det nu? Bitumen eller vad var det? Ja, men det får duga för nu. Nu slänger vi på de här, eller den här 21-tummaren. Jag hade ju en fälg som var 6 mm på. Jag sätter dem med bättre
mönster i bak. Eller bättre, det var 7 mm på de andra. Men det var en fälg här som var en liten lackskada. Så den sätter vi här. Den får bli offret för höger fram här. Om man skulle låna ut bilen till frugan någon gång. Jag har ju redan borstat rent Navo. Där gjorde jag när jag monterade stänkskydden. Så att det här är bara att montera på. Ni får stå på andra sidan där. Vet du fan, den här morgonsolen är hemsk. Jag ser inte ett skit. Jag sätter på muttrarna här. Man ska faktiskt inte ha kopparpasta och något form av smörmedel alls på sådana här hjul. Varken hjulskruvar eller muttrar. För nu åtdragningsmomenten blir fel om man smörjer. Så att man ska inte göra det. Åtdragningsmomenten är uträknade på friktionen på gängen och grejer. Så och lägger man på smörfett och grejer då. Om du säger att du ska dra 150 newton och så har du smort gängan. I själva verket kanske den blir dragen 200 då. Och då blir det blir lite tokigt. Så egentligen ska man smörja några gängen alls som vad som ska momenta oss. Jag har ställt in den här på auto så han drar automatiskt upp till 120. Och den ska momentra 175 här nu, så det ska vi ta och göra efter jag har ställt ner bilen. Så får man inte glömma att ta bort lyftpucken. Alltså. 175. En gång till. Bara de här plasthattarna kvar. Ser nästan lite blåa ut. Men fan, de ska ju vara grå. Blågrå. Där, där var det schysst. Nu är luftfjädringen i högsta här. För jag har ställt in den på att den alltid ska köra upp högsta läget. Så att om jag ska köra in över lyften så glömmer jag inte bort den. Annars så slår jag i batteriet. Så jag vågar inte. Jag har ställt in här så att på min tomt så ska han alltid pumpa upp fullt. Därför är det lite grapp här i julhus. Ja, där satt den. Jag gör samma sak i bak bara och sätter på det. Så ska vi sänka ner den och köra ut den. Så ser vi om det blir schysst. Vi klarar i bak också. Det har varit riktigt bra. Ja, och sen, den där får man inte glömma att lägga tillbaka. Så man har dem med sig. Om man skulle behöva byta hjulet tänkte jag säga. Men det gör man inte längre när man får punka. Utan man ringer ju bara någon så kommer någon och hjälper en. Det är så det funkar nu för tiden ute på vägarna. Jaha, nu har vi en liten sak kvar att göra. Eller vi har två saker att göra. Vi ska sätta oss i bilen, ta bort jack mode för det första. Och så ska vi programmera om bilen. För nu har han ju inprogrammerat för att ha gått på 19 tums. Och då ska vi gå in och ställa om. Så att nu har vi ju satt på 21 tummar. Ska visa hur vi gör det här. Jag vet inte, allt det här kanske är jättetrivialt för de som har Tesla redan. Men jag tänkte det kan ju vara någon som inte har Tesla och vill veta hur det går till. Här, för han vill alltid. Han tycker jag ska åka till arbete. Så han har programmerat in automatiskt att jag ska åka till jobb. I och för sig ska jag jobba men inte. Jag ska börja jobba 22.00 ikväll. Så. Men nu går vi in här på inställningar. Så går vi först på service. Starta bilen genom att trycka på bromsen. Ta bort jack mode.
Sen har vi här hjulkonfiguration står det. Och då står det här lite information. Hur hjulkonfigurationen påverkar bilens uppskattade räckvidd. Vad varningsnivå, däcktryck, bla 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 bla. Ni får väl pausa där och läsa om ni vill. Vad det står. Jo, så nu står den inställd på 19 tums silver slipstream. Det var ju de där, fast någon hade ju lackat dem svarta. Men nu ska vi ha 21 tums. Och vi ska ha dem som heter Sonic Carbon Turbine. Tror jag de heter. Vänta. Ja, precis. S måste ju vara för att det är modell S. Eller jag vet inte. Sonic Carbon Twin Turbine är ju inte. Så det här är ju bara Teslas originalfälja givetvis. Man får inte fram några Borbit och vad nu heter. Jag är dålig på den. Jag vet inte. Sonic Carbon S. Vad betyder det? Kanske står här. Staggered. Nej, det är inte. Staggered betyder att man har bredare hjul i baken fram. Så det här är, vi ska ha Sonic Carbon Turbine. Så ska vi ha. Kör inte staggered. Då bekräftar jag. Ja, det var allt man behövde göra. Nu ska jag ta och köra fram bilen så tar vi lite avslut här. Jag höll nästan på att glömma, men vi måste ju faktiskt kolla däckstrycket. Nu är den här bilen levererad med 19 tummar, så i dörren där på B-stolpen ser man ju oftast vad det ska vara för däckstryck. Men i och med att det står bara för 19 tum där så var jag tvungen att googla lite. Och det visar sig att de här ska ha 42 PSI i bak och 40 PSI i fram. Som tur är så kan jag ändra den här till PSI. Men om man omvandlar 40 PSI till bar så är det 2,75 bar. Och 42 PSI är 2,9 bar. Så jag kommer dra 2,8 fram. Eller nu kommer jag köra på PSI här. Men så jag kommer göra enligt angivelserna. En annan viktig sak det är ju det att man ska alltid kontrollera däcktryck när däcken är kalla. Och även bara 15 minuters körning gör att däcken blir varma och förändrar lufttrycket. Så att det här med att mackor och sånt tillhandahåller luft, det blir jättekonstigt. Då ska man ju aldrig pumpa upp till det trycket som ska vara, för när däcken blir varmt då ökar däcktrycket. Så ja, nu kör vi. Jag kör i här. Nu står den på 27,1 här och det var ju väldigt lågt. Men nu, de här däcken har ju stått säkert i flera år. Nu drar vi upp här till, vad skulle vi ha nu? 40 PSI. Nej, 42 bak. Ihop. 42,7. Vart lite för mycket. 42,0. Perfekt. Och så slaskar jag i 40 fram då och sen tar vi andra sidan. Ja, jag vet inte, men jag har väl inte så mycket mer. Ja, jag vet inte. Man har ju läst på lite. Man får ju liksom, jag sitter ju inte och plockar det här i tomma luften, utan det har jag läst. Ja, just det. I och med att jag har ju TPMS-sensorer här då, som känner av däckstrycket, så jag måste återställa dem och sen måste jag köra med bilen. Och den här modellen, det räcker med att jag kör 25 km i timmen och i cirka 10 minuter så kommer den att lära sig vilken TPMS-sensor som sitter på vilket hjul. För det kan ju vara så att man har skiftat runt här. Men då kommer bilen att veta själv vilken sensor som sitter vart. Och sen läste jag även att på äldre Model S då sköts inte det automatiskt, utan då måste man gå in i menyn och välja återställ där och sen på ett ungefär samma sätt då, ut och köra lite då. Men den här gör ju tydligen det själv. Ja. Jaha, jag tänkte jag skulle köra en sväng här. Men jag hann inte med att sätta mig i bilen, så kände han av att det var nya sensorer. Och så han sa här att den har återställts. Jag tycker det är bara okej där. Så nu ska vi ut och åka en liten sväng. Ja, mini-me. Eller hur, Sam? Dra igen dörren där. Kom igen nu. Visa att du äter mycket gröt på morgonen. Nej, det vart ingen gröt. Jag har för mig, jag har sett här i service.
Och det finns ett val för återställd däcksensor också. Men nu gjorde han ju det automatiskt, så det var ju bra. Men nu åker vi en liten sväng med bilen. Vi ska se om det blir bra. Ja, just det, vi ska köra ner fjädringen först här. Fjädring. Ta standard där. Så. Så sjunker bilen ihop. Nu får ni följa med. Det blir första Tesla-turen här. Jag tror inte jag har filmat någonting inifrån Teslan förut. Varför har du där på dig? Vilket? Ja, men det är ju handtag. Vi hålla. Nyfiken instrut. Vem har lärt dig det där? Du. Nej, det är inte jag som har lärt dig sådana där grejer. Det måste ha varit mamma, tror jag. Nej, det var du. Var det inte mamma? Ja, jag vet inte vad jag filmar riktigt nu. Jag sitter ju bara och håller kom. Vi ska stanna till här lite sen och sen ska jag ta fram bilstatusen här. Däcksmonitorgrejen. Vi kan åka ner till parkeringen här. Det är vår Ramdalens IP. Oj, max 30 stod det där, visst. Här svänger vi in. Nu ska vi se här. Jag känner igen lastbilen där borta. Ja, vi ploppar upp en liten lastbil här. Men vi ställer oss så vi inte får solen mitt på skärmen. Sådär. Sådär, nu ska vi se. Då håller vi in den här knappen. Den, så. Så kan vi välja rulla på hjulet här. Då tar vi bilstatus. Nej, nu har han inte lärt sig trycket än. Så vi får åka en liten stund till. Först ska han ju lära sig vilken sensor som sitter vart. Och det gör han ju genom att han mäter rullhastigheten på hjulen. Så nu när jag svänger vänster, då kommer ju högersidan rulla snabbare. Då kommer han att liksom veta att okej, det där är högersensorn. Och nu svängde jag höger, då rullar vänsterhjulet snabbare. Då vet han, just det, det där är vänstersensorn. För den snurrar, det är ingen raketforskning. Men jag åker en liten stund här så får vi se att det ploppar upp. Ja, där hade vi A-traktor boysen. Jag har läst mycket om de här 21-tummarna. Folk tycker att bilen blir stötig gentemot 19-tummarna. Ja, helt klart. Det stämmer ju. Men jag vet, man har ju luftjädring på den här. Jag vet inte, det är väl de som sitter och åker modell 3 kanske med vanlig fjädring. Nu fick vi fram lite däcktryck i fram. Där fick vi fram 2,9 bar. Så det som jag tryckte i 40 PSI, det vart exakt det vart inte exakt 2,8 skulle egentligen ha blivit, men 2,9 3,0 visar ni bak där nu. 2,93, skitsamma. Det är i alla fall 0,1 mer i än i fram typ. Ja, nu kalibrerar så här. Nu vart det 3 bar bak, 2,9 fram. Vart det perfekt det här. Nu säger han: vi har upptäckt nya hjul på bilen. Om du vill uppdatera hjulknut trycker du på reglage service hjulkonfiguration. Observera att fordonet måste vara i parkeringsläget. Så om jag stannar till här parkerar, ska jag säga. Men jag har ju redan gjort det.
Jag trycker in parkeringen. Så. Vi ska se så att han inte har ändrat någonting här. Service. Hjulkonfiguration. Nej, den står ju på 21 tum som ni kommer. Så det är, då är allting perfekt. Så det har lätt varit att byta hjul på en Tesla. Nej. Nej, jag vet inte. Det funkar säkert likadant på alla märken som ska vara så här moderna. Men det har ju med att... jag vet inte om man får en annan rullomkrets. Nej, jag borde inte få det med de här. Tänk om det har med att man måste ställa in. Annars får du ju fel hastighet som visas. När du kör i 100 med 19 tummarna. Det kanske blir att jag kör 120 med... Nej, men... Ja, ni fattar. Hoppas jag. Men nu tar vi och åker hemåt. Det här vart ju svinbra. Ska vi titta på hur det vart här med nya hjulen. Jaha, ska vi bjuda på 0-100? Stå här stannat på motorvägen som man inte gör egentligen. Men nu kör vi. Oj. Det har varit lite för mycket. Det var ingen som såg det. Hoppas jag. Ja, nej, men det här vart ju jättebra. Jag känner inte direkt några skillnader i vibrationer. Flyter på lika bra som vanligt. Känner vägen lite mera faktiskt, ska jag väl erkänna. Men det är ju förklarligt. Det är lite mindre gummi på de här däcken. Men, nej då. Det går fruktansvärt bra alltså. Jag vet inte vad folk gnäller om att det blir stötigt med 21 tummar. Jag är strax hemma igen här då, så jag ska svänga upp här på min gata. Men vi ser här nu på däckstrycket, det har ju ökat i hjulen. Eller i däcken, säger man så. Det är 3,1 bak och 3,0 fram då. 2,9, den är inte med riktigt. Så det är väl varför man ska kolla däckstrycken när däcken är kalla. Jag har inte varit ute och kört mycket. Jag kanske var ute i 10 minuter bara. Ja, nu får jag ursäkta. Jag har solen rätt ifrån sidan här. Jag kan inte parkera bilen och filma från sidan här heller. För hon har sin bil står i vägen. Men här, vad tycker ni om det här? Vart det inte snyggt? 21 tums. Sonic Grey Turbine, vad heter de? Jag hoppas att inte solen förstör det här momentet. Det här Kodak moment. Nej, sjukt snyggt. Nu är jag på god väg här med stylingen på bilen. Riktigt bra det här. Och sen ska jag avslöja att jag har en liten hemlis på gång här. Jag har bokat in en Chrome Delete på den. Så i nästa video kanske det är gjort. Jag vet inte. Vi får se. Det här blir riktigt snyggt alltså. Så där då, pojkar och flickor och herrar och damer och allt vad det heter. Nu är vi klara. Jag har varit ju svinnöjd. Det har varit ju skitbra alltså. Jag ser att fälgarna kom ut lite grann i och med att det är större. De är lite bredare de här. Så, nej, jag vet inte. Snacka om att köra space och grejer. Men jag är inte så sugen på det. Det börjar ju käka jullager. Och det är inte så... Det är jag inte så sugen på. I och för sig så är det jäkligt lätt. Det är som på Volvo att byta på den här. Det sitter med 4 skruvar så man behöver inte hålla på och pressa grejer. Men i alla fall. Djurlager kostar i alla fall 1 000. Om man köper på Biltema. Eller jag vet inte. Skitsamma. Nej, men det här har varit ju jättebra. Jag är skitnöjd. Och jag är glad att jag hittade ett par fälgar som var hyfsat billiga. Alltså, eller hyfsat, alltid relativt. Men normalt så ligger den runt 20. Och jag fick dem här för 15. Och... Ja, jag tyckte det var fan bra pris. Och dessutom så kommer jag sälja mina gamla där. De
De går ju säkert för 15, runt 15 de också. Så. Jag vet inte, det blir inte många tusen lappar för uppgraderat i de här i alla fall. Så att, jag känner mig nöjd. Ja, ni får väl gilla, ge en timme upp om ni tyckte det var schysst. Så, ja. Kommentera också vad ni tycker. Vad kan man mer göra på en sån här bil? Det finns ju de som säger, man kan ju inte göra ett skit med en elbil. Men jag tycker det finns ganska mycket att pyssla med. Så, men nu har jag pratat färdigt. Nu ska jag gå in och äta frukost. Vi ses i nästa video. Ha det bra nu. Hej då allihopa.